Jag heter Dado och jag är ingenjör på Vattenfall. Att arbeta som ingenjör på Vattenfall innebär en rad olika möjligheter men även utmaningar i vårt dagliga arbete. Det handlar om att kunna ta sig an komplexa frågor och att omsätta det till konkreta svar. Det innebär att vi dagligen ställs inför en rad olika utmaningar som vi tillsammans behöver lösa för att komma vidare i utvecklingen och att driva samhället framåt. Det finns en tydlig uppmuntran hos Vattenfall att vi ska värna om vår hälsa och vårt välbefinnande. Och det finns en flexibilitet i vårt arbete som möjliggör att ha en bra balans mellan arbetsliv och privatliv. Det bästa med mina kollegor på Vattenfall är att jag omges av kompetenta människor. Det finns en stark gemenskap och sammanhållning bland mina kollegor. Vi ställer alltid upp för varandra och vi vet att vi gör det här tillsammans. Jag älskar det jag jobbar med och tycker man något är kul så brukar det bli riktigt bra.